Hörrni, idag är det dags att göra en ny video. Och vi ska titta på ett verktyg som har en gratis version du kan använda, men med vattenstämpel. Eller där du kan betala olika mycket för att få olika mängder funktioner, olika kvalitet, längd och så vidare på video. Det heter RenderForest och är en webbapplikation, det vill säga du måste inte ladda ner någonting. Det kräver inte att din dator är fantastisk eller någonting, utan även med en ganska kass och svag dator så borde du kunna få det här att funka eftersom det är på webben. Och vi ska göra en video idag. Jag hittar säkert på något roligt ämne. Jag kommer också lägga den videon separat i den spellista som liksom är samlingen av videos jag har gjort i olika verktyg. Och du kan titta på den färdiga versionen där. Nu tycker jag att vi gör en video. Här har vi då RenderForest och jag skaffade ett konto igår. Jag har testat att göra en film så jag är verkligen ingen expert. Men jag tycker vi ska titta på det här. Det finns en gratisversion, det är den vi ska testa. Det finns också olika prisklasser. Och det som är lite skumt är att när man har de här olika prisklasserna, det är inte bara gränser på vilken kvalitet man kan exportera på, utan hur många videos man kan exportera. Så att här kan man exportera 7 i HD, här kan man exportera 7 eller 18 i HD och 6 i full HD. 60 i HD och 30 i full HD och så vidare. Så att det är först här där du betalar 500 kronor i månaden ungefär som du kan göra hur mycket du vill. Det är också gränser på hur långa videorna kan vara, vad du har tillgång till för musik, vad du har tillgång till för grejer och du blir av med den här vattenmärket redan här på den billigaste light-versionen. Men vi ska testa den som är gratis därför att vi kan se alla funktioner på det här sättet och sen så kan vi ta ställning till om det är någonting vi skulle vilja betala för eller inte. Och du kan göra mer än bara videos här. Så du kan göra logo, du kan göra video, du kan göra mockups och du kan bygga en webbsida och de har också design graphics. Men vi ska gå till Create Video. Och här har vi då den sidan så vi ser vi kan titta lite på olika sorters videos här. Vi kan också välja aspect ratio, alltså om den ska vara liggande, fyrkant eller stående. Så vill du göra Instagram stories till exempel, ja men då vill du ha den här stående. Sen kan du välja frames per second. Och sen så finns det något som heter script to video, vilket innebär att du skriver in text. Och sen försöker den hjälpa dig att hitta den bästa animationen. Och du kan också välja mellan taggar och grejer. Så jag tänker att vi ska testa den här Explainer Video Toolkit idag. Och då visar den bara hur den templaten ser ut. Och så stunning! Oj vad mycket ljud det var. I den här i alla fall så kan du se vad som finns i den här templaten. Du kan också se videos andra har gjort med den här templaten. Och sen så om vi gillar den då så går vi till Create Now. Och då har vi 3 alternativ. Vi kan börja med att add scene. Vi kan också välja load preset, det vill säga en färdig historia. Och vi kan välja en variant där vi skriver in text och så föreslår den saker. Och det här kommer nog bara funka på engelska. Men det är ju ändå en lite knasig grej. Jag tror att jag bara kör blank som vanligt. Add scene kör vi på. Och create. Och då om vi tittar här så ser vi att jag har massa olika alternativ för scener. Så jag kan få olika fordon här. Testimonials. Healthcare. Så om man vill göra någon coronarelaterad video så har vi lite här. Du vet, vaccin är bra eller något liknande. Office and Education kanske jag vill ha då eftersom jag jobbar med utbildning. Och sen så kanske vi säger att jag vill göra en liten reklamfilm för min förra video som handlar om hur man gör en e-bok i PowerPoint. Så då kanske jag väljer den där. Och sen så ska vi se om det finns något mer här jag känner att jag vill ha. Nej, det kanske jag inte gör. Då väljer jag bara insert. Så har jag min första scen. Till att börja med, det står change font här men du måste betala för att få ändra font så ignorera det. Så vi skriver texten antingen här eller där. Det spelar egentligen ingen roll. Har du sett min senaste video? Kör vi på. Och det här är som ett snapshot eller vad man ska säga. Så den kommer visa den här texten efterhand. Men däremot så är det lite knepigt när du vill förhandsgranska.
Så att du måste liksom rendera för att förhandsgranska. Personligen kan jag tycka att det är lite så här småirriterande. Men ni vet hur det är. Jag kan också gå upp hit och göra min scen längre eller kortare. Sen kan jag välja min textposition så jag kan byta plats egentligen då på bilden och texten. Och det tar en stund innan jag får se resultatet av det här. Så. Men kul. Och sen så kan jag lägga till. Kommer jag tillbaka till min valruta här. Jag kanske tar den här också. Tror jag. Ska vi se här om jag kan gå. Precis, jag kan gå och välja flera från olika utan att behöva trycka in alla samtidigt. Här har vi en liten YouTube-knapp. Den borde ju passa eftersom jag ska göra reklam för min lilla YouTube-video. Och så ser ni att vi har lite olika skärmar vi kan använda här. Den kanske vi tar också. Nu har vi internet och sociala medier. Och en liten subscribe-list vill vi såklart ha. Men vi nöjer oss med dem. Så att vi har dem här. Vi kan byta ordning på dem genom att bara dra och släppa. Så jag kanske börjar med den här första. Den här vill jag ha först. Så står det Doodle istället för Google. Men det får man väl leva med. Kanske jag väljer hur gör man en e-bok. Säger vi att jag vill att det ska stå här. Då kan jag lägga till en egen video. Vilket är lite coolt. Okay, så jag måste ha en tillräckligt liten film här. För att kunna ladda upp. Så jag kunde ladda upp en film. Jag lyckades inte bädda in den. Jag har bara ett litet klassrum här som jag laddade upp. För att jag behövde ha någonting att ladda upp. Lägger upp den där. Se hur det här blir. Och sen lägger jag på min text. Låt mig lära dig. Byter vi text här. I min senaste YouTube-video visar jag hur du kan skapa din egen e-bok i PowerPoint. Jag kommer göra en e-boksmall. Så du kan göra hur många böcker du vill. Länk till videon i skrivningen. Passa på att prenumerera. Okej, då säger vi att jag är nöjd med det här. Jag har mina olika scener. Då går jag till nästa steg som är style. Och här kan jag bara välja att jag vill ha den här textured vision istället. Och ni ser här kan jag trycka på de olika och då kan jag liksom få. Och jag vet inte riktigt vad det är för skillnad. Jag tror jag tar den här standard med den här gradient background. Eller är det bättre med bara platt? Nej, vi kör på gradient. Så. Och sen så har jag font här. Men som ni ser så kan jag liksom inte välja någonting. Utan subscribe to use this feature står det bara. Så skippar vi det. Sen har vi färg. Och då kan vi då gå in och liksom välja en preset. Eller vad man ska säga. Så det här är den jag har just nu. Så här skulle det se ut om jag hade den där. Så jag kan välja lite olika varianter. Så jag kan också gå in här och säga att jag vill ha specifika färger. Så om jag vill då ha någon av mina varumärkesfärger. Så då ser ni att jag kan byta mina färger här om jag skulle vilja det. Så att jag har ju den här gröna. Jag har ju en annan grön i min varumärkeskatalog. Eller vad ska jag säga som jag kanske vill använda. Så vi säger att jag är nöjd här. Jag har mina färger. Då kan jag trycka generate för att göra en preview. Så då ser vi att det här blev ju omedelbart inte bra. Den här textfärgen här är ju jättemörk. Så då vill vi kanske gå tillbaka hit och så vill vi välja någonting annat. Jag kanske går på en av mina gula färger istället. Jag kan prova generate igen här och se vilka det påverkar. Så där, kolla, nu kan man läsa texten. Då går jag vidare här till music. Och man måste inte välja musik, men de har ganska mycket musik man kan välja. Corporate inspiration, kan det vara något? Vi kör på det. Corporate inspiration, det är det vi vill ha. Add to project. Och så kan jag också lägga på en voiceover här om jag vill. Och då ser ni att jag kan ladda upp eller jag kan spela in. Och jag tänker nog göra varken eller utan jag tänker skippa voiceover helt och hållet. Då går vi till preview och då ser vi att det här är vad jag kan göra gratis och om jag vill lägga upp det då så måste jag uppgradera. Så jag kan trycka på preview. Jag kan säga att du kan också betala liksom för en engångsexport om jag bara tittar här. Så du ser, jag kan betala för en engångsexport av högre kvalitet. Jag kan betala väldigt lite för att bara få bort vattenmärket. Kostar en 100 ungefär. Men jag är helt okej med ett vattenmärke i det här fallet så jag väljer free preview.
Och då får man sitta och titta på den här. Nu här säger den att den tänker mejla mig när den är klar. Det kan man skippa om man inte vill ha massa mejl. Man kanske tänker sitta här och titta så länge medan vi väntar. Hörrni, medans vi väntar, vad sägs om att ni passar på att trycka prenumerera och ge mig en sån där tumme. För ni vet hur glad jag blir när ni lämnar en sån där tumme. Så det som är positivt är att jag inte måste stanna på den här sidan, utan den kommer fortsätta exportera oavsett om jag liksom klickar runt här och gör andra saker eller så vidare. De har en learn, kan vara värd att titta på, explore kan man också titta på. Så de har lite allt möjligt kul. Och om man liksom har användning av alla, då tror jag inte att det känns så dyrt egentligen. Men för att göra enstaka videos däremot så kan det kännas lite dyrt. Alright, så då är vi klara. Här ser vi vårt vattenmärke som vi inte kommer kunna bli av med. Vi spelar upp vår video, den är 46 sekunder lång. Okej, så det var den. Är jag nöjd nu, då kan jag bara gå till download. Men jag är faktiskt inte nöjd. Jag går tillbaka till editing. Och jag tänker plocka bort den här. Nu ska vi se. Nej, inte den här. Vilken var det som... Precis, den hade en liten bit video där som jag inte behöver. Så jag bara skippar den istället. Så när jag gjorde en video häromdagen, då kunde jag byta hur övergångarna skulle se ut. Men det verkar jag inte kunna idag. Så det kanske beror på vilka mallar jag använder. Då kan vi gå tillbaka till preview, free preview. Och precis som förra gången så väntar vi helt glatt. Och om vi är nöjda så laddar vi ner. Hörrni, det var allt. Det var Render Forest, hur det funkar, vad man kan göra med det. Och jag hoppas att ni tyckte det här var intressant och inspirerande. Vi testade ju bara en av alla deras mallar och de har massor av olika mallar. Och en annan sak som kan vara värd att tänka på, som vi inte har pratat om tidigare, det är ju att eftersom den här möjligheten finns att betala för att exportera bara en video i högre kvalitet och utan vattenstämpel och så vidare. Så om du befinner dig i en situation där du kanske bara behöver en eller två videos för att säga bygga en kurs eller liknande och det finns inte budget för att prenumerera på ett verktyg för ett par hundra i månaden. Nej, men vad bra, då kan ju du bara betala för de 2 videos du behöver och få dem i hög kvalitet och utan vattenstämpel. Och sen är det bara att köra. Ska du göra många videos däremot, då kommer det vara värt att prenumerera eller titta på ett annat verktyg där du kan göra liknande grejer för en mindre summa. Så om ni tänkte på Toonly till exempel, som jag har visat tidigare, kan du få engångspriset där. Ja, men då kostar det mindre än 2 månader med Pro-versionen av Render Forest. Så att, ja. De har lika mycket funktioner, man kan inte göra logos och grejer där också. Men om det bara är så att du vill göra lite videos, kanske det duger. Och när det gäller vattenstämpel, ni får jättegärna gå tillbaka och titta på videon som jag gjorde om 5 saker du behöver tänka på när du använder gratisverktyg. Där har jag en liten diskussion, ett resonemang om huruvida det är okej att använda videos med vattenstämpel eller inte, beroende på sammanhang. Men jättekort så vill jag bara säga att om du tänker ta betalt för att folk ska få titta på de här videorna, då tycker jag att du ska betala för att ta bort vattenstämpeln. Men om du är lärare eller jobbar internt i en organisation och det inte finns budget för det här, vet du vad, kör hårt, vattenstämpel, lägre kvalitet, all the way, spelar ingen roll. Och den lägre videokvaliteten, om det ändå är så att alla ska titta på den på en mobiltelefon eller en surfplatta och du inte tror att de kommer försöka köra upp det på någon bautaskärm, då kommer det nog inte spela så stor roll som man skulle vilja få det till. Så ha med det också när du bestämmer vad du är beredd att betala för
och vad som är viktigt för dig. Hörrni, prenumerera jättegärna på den här kanalen. Vi kommer göra massa nya roliga grejer. Vi pratar om hur man kan bygga utbildningsmaterial både gratis för en rimlig peng och kanske för ni vet den där stora pengen som man råkar ha ibland. Vi kommer testa massa kuliga verktyg i år och det vore superkul om du ville hänga med. Tryck gärna gilla på den här videon om du tyckte om den här videon och lämna en kommentar och berätta för mig vad du tycker om Renderforest. Verkar vara en kul grej, det är gratis, du kan skapa ett konto genom ditt Google-konto så det går väldigt fort och värt att testa kanske. Okej, ha det bra, tack för idag, hej!